Studieteknik är ett mångfacetterat begrepp. Det handlar om att planera sina studier både på kort och på lång sikt. Och det handlar om att hitta effektiva lässtrategier, det vill säga att välja rätt sätt att läsa för den aktuella situationen. Studieteknik är också att föra bra anteckningar som skapar stöd för minnet när du ska repetera. Jag heter Kristina Lindsten och arbetar i studieverkstaden vid Linnéuniversitetet. I den här korta introduktionsfilmen ger jag dig några generella råd om hur du kan planera dina studier, läsa effektivt och utveckla goda anteckningsstrategier. Studieplanering handlar om att skaffa sig överblick. När du börjar en ny kurs är det därför bra att reflektera över kursplanen. Försäkra dig om att du har förstått kursens mål, det vill säga vad kursen ska ge dig när det gäller kunskaper och förståelse, färdigheter och kompetens. Se också till att vara klar över vilka krav som ställs på dig, vilka undervisningsformer som kommer användas och vilken litteratur som ingår i kursen. Din planering blir bäst om du planerar i flera steg. Genom att göra en kursplanering skapar du en samlad bild över dina kommande arbetsuppgifter. Därefter är det viktigt att dela upp arbetsuppgifterna i mindre och mer hanterbara block, en så kallad veckoplanering. Lägg först in fasta tider som föreläsningar, seminarier och grupparbeten och därefter flera studiepass som självstudietid. Men för att planeringen ska vara riktigt effektiv bör du konkretisera din planering ytterligare genom att göra en dagsplanering. Försök att vara så tydlig som möjligt när du sätter upp mål för dina studiepass. Tänk också på att målen ska vara överkomliga och realistiska. Skaffa dig överblick över kursen som helhet, mål, upplägg och litteratur. Planera i flera steg. Sätt upp tydliga mål. Delmål fungerar bäst om de är överkomliga och specifika. Tre faktorer för studieframgång är goda förberedelser, aktiv inlärning och repetition. Lite förenklat kan man säga att studieframgång handlar om ett före, medan och efter. Förbered dig inför föreläsningar och seminarier genom att orientera dig i kurslitteraturen och förbereda eventuella frågor. När du är förberedd upplever du att det som läraren säger känns bekant, vilket skapar trygghet och hjälper dig i ditt lärande. Var aktiv under föreläsningen. Lyssna uppmärksamt och ställ många frågor, högt eller tyst. Anteckna, men låt inte antecknandet distrahera dig från att tänka. För att antecknandet ska bli en hjälp, inte en distraktion, bör du enbart skriva stolpar och egna nyckelord. Efter föreläsningen är det bra att gå igenom anteckningarna och reflektera över innehållet, antingen på egen hand eller tillsammans med dina kurskamrater. Sammanställ gärna det väsentligaste som togs upp i föreläsningen i en tankekarta eller i löpande text. Eftersom undervisningen ofta pekar på förhållanden som bidrar till bättre förståelse av det lästa är sammanfattningar av detta slag en god hjälp, både vid inläsning av materialet och när du repeterar. Att gå igenom och strukturera sina anteckningar tar lite tid i början, men du kommer snart upptäcka att det är ett utmärkt sätt att spara tid. Förbered dig genom att orientera dig i litteraturen. Var aktiv under föreläsningen. Lyssna uppmärksamt, ställ många frågor, högt eller tyst. Anteckna stolpar och egna nyckelord. Repetera. Reflektera över innehållet och sammanfatta det viktigaste. Det finns olika strategier för att läsa och bearbeta kurslitteratur. Strategier som bidrar till att göra läsningen mer produktiv och målinriktad. En grundläggande strategi är att först skapa sig överblick av materialet. Om det är en kursbok du ska läsa är det bra att stanna till vid innehållsförteckningen en stund. När du har reflekterat över innehållet i stort kan du gå vidare med att läsa inledningar, sammanfattningar och rubriker. Det är med andra ord viktigt att försöka få grepp om sammanhanget i stort och att inte förlora sig i detaljer. Universitetsstudier innebär att gå igenom stora textmängder, vilket kräver förmåga att sovra. När du ska läsa ett längre avsnitt mer ingående bör du ställa frågor till dig själv. Vilken är huvudtanken i detta avsnitt? Hur hör detta ihop med tidigare resonemang?
Vilka slutsatser kan jag dra? Gör det till en vana att stanna upp och reflektera över vad du läst. Att ställa frågor till texten och göra sammanfattningar är två viktiga strategier vid inläsning av ett material. Och glöm inte att ta paus. Jag rekommenderar dig att läsa och skriva högst 40 minuter i sträck. Därefter är det dags för en kort paus. 5 minuter är lagom. Upprepa detta 2-3 gånger och ta sedan en längre rast. Skaffa dig överblick om materialet. Sovra och läs vissa avsnitt mer ingående. Reflektera kontinuerligt över vad du läst genom att ställa frågor till texten och göra sammanfattningar. Detta var några kortfattade råd i studieteknik som jag hoppas att du kommer ha nytta av. Innan jag avslutar vill jag lyfta fram tre saker som jag tycker är särskilt viktiga. Förbered dig väl, då sparar du mycket tid. Läs under dina bästa timmar och håll fast vid planerade pauser. Repetera medan kunskapen fortfarande är levande. Lycka till med dina studier!